Jag kommer fram till bok nummer 234. Det här är Life of Pi utav Jan Martell. Bok som de flesta av er säkert känner igen. Den här är en engelsk utgåva, men jag lyssnade på den på svenska. Vi får följa den indiska pojken Pi som hamnar på en båt mitt ute på havet tillsammans med en bengalisk köttätande tiger. Och det här är berättelsen om hur han klarade sig undan från den resan. Det är en ganska långsam berättelse. Om man är känslig för lite halvdant tempo så är det nog inte en bok för en. Jag tycker ändå den är ganska mysig. Det finns delar av den där jag tappar lite intresset, där det blir lite mer livsåskådning och sådana delar som kanske inte känns lika relevanta. Men annars tycker jag berättelsen är ganska mysig ändå. Tips är att lyssna på den och vrida upp hastigheten lite grann. Då är det inget större problem. Man hänger med bra ändå. Jag skulle säga att första tredjedelen också är ganska tråkig. Den blir lite bättre med tiden i alla fall. Jag kommer ge den en trea. En ganska stark trea. Jag tycker ändå som sagt om den hyfsat mycket. Men den har sina brister helt klart.